Det är jämnt skägg över i hela portfären på diagonalen över hela landet. I stort sett från Bohuslän, över Västergötland, upp Värmland och så ut mot Dalarna. Och så, men också över på östsidan och hela Mälardalen. Det är där skiftena blir, temperaturen har varit slaget till som intensivast. Sen kom man lite längre upp så har det varit lite kallare och då började det bli lite strävare på vägarna igen. Vi är en bit in i november. Vinterdäck, vad säger du om det? Är det läge för det nu? Ja, definitivt. Har man inte gjort det så är det läge nu. Inte om en timme eller två timmar, utan det är nu om man ska ut och köra. Därför att det kommer vara lurigt. Och jag kan väl säga det att även om man har dubbdäck och vinterdäck så kan svarthalkan ha en hel del otäcka överraskningar med sig.